stor EU-fruktan för Kristerssons trassel. Sedan 1 januari är det Ulf Kristersson, M, som svingar klubban i EU. Det innebär inte bara att Kristersson får en anledning att skaffa sig ännu en privat jet. Eller att EU-ledarna får hålla till godo med en hangarbyggnad vid Arlanda för sina toppmöten, istället för den magnifika Pragborgen. Det innebär också att Jimmy Åkesson får direkt inflytande över den politiska dagordningen i hela Europa. Fara med, far right, efter valet i september, ska Vita huset ha oroat sig för att en regering med SD-inflytande kan läcka säkerhetsinformation till Ryssland. Den liberala partigruppen i EU-parlamentet varnade för en brun höst och skickade en faktasökande delegation till Stockholm. Internationell press har beskrivit hur the far right fått makt över regeringsbildningen. Bilden av Sverige som ett öppet och progressivt land har naggats i kanten. Hur mycket Ulf Kristersson än kindpussats, det finns nu en stor oro för vad det svenska ordförandeskapet ska innebära. Kommer SD stoppa överenskommelser om gemensamt ansvar för asylsökande? Och kommer de att stå i vägen för sanktioner mot Ungern för korruption, bristande pressfrihet och rättsstat? Det borde nog också oroa att landet som leder EUs klimatförhandlingar själva kan få mångmiljardböter och ställas inför EU-domstolen för brott mot klimatmålen. Inte ens seminarieövningsstyrkan och svagheten med EU är att det bygger på att man kan komma överens. Om någon sitter och surar i ett hörn så blir det ingenting. Inte heller om den som ska få alla runt bordet att enas, låter samtalet sväva ut till en seminarieövning. När Ulf Kristersson var kommunpolitiker kallades han Turbo. Det gick ofta fort, men blev också rätt ofta fel. Statsministern Ulf Kristersson har snarare varit en senfärdighetens man. Han lovade runt om elpriserna i valrörelsen, men höll tunt. Svenskarna väntar fortfarande på det utlovade elprisstödet. Om man inte är förberedd, är man oförberedd, för att citera en tidigare moderat statsminister. Handlingskraft krävs, det pågår ett storkrig i Europa, och Ukraina behöver vårt stöd. Kriget har också fått den gemensamma EU-marknaden för el att krascha ihop. Europa behöver handlingskraft och ett tydligt ledarskap. Nu leder Ulf Kristersson inte bara Sverige, utan hela EU. Risken är stor att han skickar sitt regeringstrassel på export. Finns det fog för oron inför det svenska ordförandeskapet i EU? Kommer Kristersson att klara av att hantera utmaningarna med kriget och den krisande gemensamma elmarknaden? Ledarskribenten Peter Gustafsson chattade med läsarna. Peter Gustafsson, nu stänger vi chatten. Tack för kloka inspel och tankar, ha en fortsatt fin dag. Det strul som hela regeringen utstrålar kommer tyvärr att påverka Sveriges status inom EU. Tidöpartierna gick till val på en gemensam tanke, att sossarna inte skulle ha regeringsmakten. I övrigt fanns bara floskler, nu får vi ordning på Sverige och korviftande. Att vi har en borgerlig regering är helt och hållet SDs förtjänst. Samtliga borgerliga partier tappade röster. SD står utanför regeringen, men är i praktiken det parti som dikterar villkor, tillsammans med lobbyisterna i Timbro, vilket är en orsak till allt strul. Ser inte ljust ut, en norrlänning Peter Gustafsson, nu när Ulf och regeringen så tydligt bestämt sig för att man uppfyllt saker som man uppenbarligen inte uppfyllt. Kommer media, reportrar att agera annorlunda framgent med den vetskapen om att sanningen väger så lätt och lögnen upprepas så ofta? John R. Peter Gustafsson, det liknar sagan om kejsarens nya kläder. Först låter det som det kommer att bli ett fantastiskt exklusivt tyg inför kläduppvisningen, före valet, sedan i själva uppvisningen, efter valet, blir kejsaren avslöjad av ett barn, invånarna, att han faktiskt inte har några kläder att visa upp för folket, tomma löften. Ingela Hermansson, ja, med tanke på vilken röra och vilka ekonomiska bekymmer Ulf K. ställde till med i Strängnäs kommun när han regerade där, så har jag inte något stort förtroende för honom och hans regering. Hasse P., har ni glömt vad 8 års regering och dess alla löftesbrott, ex-EU lägsta arbetslöshet, MM. Snabba att ta upp en regering som varit på plats ett par månader. Hade socialister vunnit hade vi inte ens haft en regering nu. Såg vi 2018. Magnus Peter Gustafsson visar fler inlägg publicerat,
4 januari 2023 kiloliter. 6.